Det finns några konkreta olyckor som vi har sett som de här nya systemen har gett upphov till. Ett är att man tror att man har fått i en P-spärr, P-lock, men har inte gått tillräckligt långt, utan man har bara fått i R. Så lämnar man bilen och så sakta börjar bilen rulla iväg. Det är en olycka som är vanligt förekommande, eller som har hänt flera gånger.